Tjena som anställd, Terrios och en svärdjunglerare och Kristoffer. Och vi tänkte bara berätta lite bra nyheter. Att C-Kids kommer öppna massa dagar tidigare än vad vi hade tänkt. Vi tänkte från början att det skulle öppna den 8:e, men vi blev klara snabbare än vad vi trodde. Så den kommer öppnas imorgon, den 5 januari klockan 12:00. Kanske inte exakt 12:00, men exakt 12:00. That didn't make sense, men okej. Så som ni ser, det här är inte likadant som i den första infovideon, men vi blev griefade. Så ja, vi byggde upp allting igen, hela servern blev griefad, så vi har gjort om allting, så allting ser mycket bättre ut nu. Så ja, det var typ det vi ville säga, och imorgon kommer också alla de här kitsen vara gratis för er att använda. Så alla de här, kanske var det lite, alla de här kitsen kommer vara gratis för er att använda, så ja. Och det, testa dem och, så. Och det kommer också vara 50% på alla ranker den första veckan, tror jag. Ja. Ja, det blir bra. Ja, det blir fett bra. Så joina snälla imorgon 5 januari klockan 12:00. Så ses vi här. Så ni får ha det så bra. Och hej då. Hej då. Yeah.